dared to paint rough, simple, strong. But Munch always remained Munch. Skriet från samtiden, fredag klockan 20 i tvåan. Så ska det låta firar sitt 200:e avsnitt med alldeles speciella gäster. Mina damer och herrar, välkommen in Peter och Peter, Peter Andersson och Peter Settman! Så liv och kärlek alltid främmande igen. Så ska det låta på söndag i ettan. Och imorgon fredag så är det Amanda Jensen som står för musiken hos Niklas Strömstedt i Tack för musiken klockan 21. Före det så ställs två debutanter mot två veteraner i På spåret. Det är imorgon alltså. Nu säsongsfinal av Debatt. Nej, nu är ni för snälla mot varandra. Alltså, jag ställer upp för Gudrun Schyman, men den kommer att fortsätta. Tack. För ett år sedan gick jag in i den här studion för allra första gången. Väldigt laddad, minns jag. Det har behövts. Ni vet ju vilken torktumlare det här programmet kan vara. Det är starka känslor, det är brinnande engagemang. Det är också mycket skratt faktiskt. Det är ett väldigt, väldigt roligt jobb. Nu ska jag ge er de starkaste ögonblicken från debattåret 2013. Och vi börjar med det romska registret. Alltså, vi har ju i uppdrag att samla in information i syfte att förhindra och begränsa den brottsligheten som pågår. Och att man finns i ett underrättelseregister har inte alls med att göra om man är kriminell eller inte. Vi har ju möjlighet att registrera utifrån utgångspunkten att det finns misstänkta personer. Både de personerna som då är misstänkta och personer i deras närhet. Sen är det naturligtvis så att man efterhand ska rensa bort den informationen som inte är längre relevant för underrättelsen. Och det är klart svårt för mig att säga här hur små barn och avlidna kan ha ett underrättelsemässigt värde. Men den rättsliga prövningen får ju visa hur det ligger till i just detta fallet. Vad säger du, Soraya? Vi har inte frågat om hur polisen arbetar, hur de för register, hur de ska arbeta. Det har de i sitt regelverk. Det som vi diskuterar som debatten och som har gällt hela här veckan, det är just det här specifika fallet. Om det är schysst, om det är lagligt att registrera 5000 romer. Vad tycker du? Nej, man bryter ju, för det första så bryter man mot svensk lag. Man bryter mot konventionen, Europakonventionen, det är det som, man ska pröva som är också en svensk lag. Man bryter mot allt som har med människorättsliga principer att göra. Det finns inget sunt förnuft i att bedriva en brottsutredning i över 10 år med över 5000 människor innan man kommer till en slutsats. Petra Stenkula som är här från Malmöpolisen. Kan du bringa lite klarhet i vad det var för brott man hade tänkt sig att lösa? Alltså det började med en konflikt inom olika grupperingar. Och just i det här specifika fallet så pågår det ju en förundersökning, så att jag kan inte närmare gå in på exakt hur uppgifterna lyfts om in. Den här registreringen. Men rent generellt så är det så att man använder sig av öppen information i mantalsregister och liknande, och så tar man ju in den informationen som man har behov av i underrättelsesyfte, och sen ska man ju då gallra bort det man inte har behov av. Det är då inte lagligt att ni håller på och registrerar små bebisar och människor som är döda. Vad betyder det, Monica, för ett barn att vara registrerat? Förlåt? Vad betyder det för ett barn att finnas med i de här sammanhangen? Det betyder att eftersom vi ändå är romer så har vi ett minus på oss ändå. Ni behöver inte registrera oss, för då har vi två minus på oss. Mm. För det första så är det att när de växer upp och söker en utbildning så finns det ingen. För det andra, ska de söka ett arbete? Nej, ni står ju i registret hos polisen sedan ni var 7 månader. Nej. Vänta nu! Och för det tredje, ska de söka en bostad? Det är knappt vi får en bostad idag. Vet ni hur många unga människor i Malmö, romer, har fått bytt namn och heter Persson och Claesson istället för sitt riktiga zigenska namn? Roger Haddad, du sitter ju i styrelsen för Rikspolisstyrelsen, så att säga. Du är politiker i Rikspolisstyrelsen, ja. Och har krävt ledningen i Skånes avgång.
Jag tycker att ledningen inte kan sitta kvar, men mitt viktigaste budskap under veckan men har varit... Betyder det att Petra måste sluta till exempel? Eller? Ja, jag vet inte om Petra Stenkula är direkt ansvarig för de personer som har upprättat detta register, som jag tycker är felaktigt. Man har säkert startat med någon form av kriminalitet i botten. Och så har man byggt upp det. Och man tänker på det här inifrån istället för som vissa gör utifrån. Nämligen det finns ett antal individer. Och det umgänge och det släktskap de har, det bygger man upp. Och om man då är svensk i Thailand och begår brott och kartläggs, då kommer man att umgås med svenskar och hela kartläggningen kommer att bli svensk. Konstigare än så är det inte. Umgås man blandat med väldigt många olika, som jag skulle göra, med både greker och turkar och svenskar och romer, då skulle en kartläggning av mig inte bli så homogen som den här har blivit. Så det är inte så konstigt. Är du helt säker? Men vi umgås också med svenskar. Jo, men, vi umgås inte jo, bara romer. Vi är ingen isolerad grupp. Du tolkar det här fel. Jaha. Om du säger att några små utredningar håller på att vi ska jag avvakta. Jag säger inte att det är små utredningar. Det är klart att vi ska avvakta. Och dina skattepengar har gått till det här. Men tror du att det sitter ett gäng rasister inom romer. Men, ring men, inte till polisen du... och lämna upp namn men, och telefon, personnummer för att få reda om ni är med på registret. Kan du svara då på bidrar den ni frågan? Till ett legalt register. Tror du att jag de sitter idag vet vi att det här registret anses vara olagligt. Det har Säkerhets- och integritetsskyddsnämnden slagit fast. Och dessutom så är två poliser i Skåne misstänkta för tjänstefel i samband med det här. Däremot är det ingen av utredarna som har velat säga att registret är rasistiskt. Det kan handla om andra saker än etnicitet. Nu ska vi in här och sätta tonen för nästa debatt. Hälsohets! Men de pratar om två helt olika saker. Paolo pratar om att kunna träna och hon pratar om den mentala hälsan. Ja, ah, det är alltså puss på dem för det här håller. Ja, ah, det skulle jag vilja se. Paolo springer åtta kring hon Martina där. Det är underbart. Ja, men det var rätt att köra debatten då, eller? Jo, men alltså hälsan det är ju någonting som alltid kommer vara aktuellt eftersom folk blir ju tjockare och tjockare och latare och latare. Och man kan man tygla den lilla lathetsjäveln som man har i sig så kan man också se till att folk kan vända trenden och börja må ganska bra. Det tror jag. Vad är problemet med om jag tränar, man kan väl göra två saker. Nej, jag problemet... tränar och kan dricka vin på kvällen, det är inget problem. Nej, men vet du vad problemet är, Paolo? Jag berättar problemet vad problemet. Jag förstår inte riktigt vad du säger. Problemet är inte att du och jag har olika hobbies, det är helt okej. Okay. Men det som man kan problematisera i det här, det är att hela det här så kallade hälsohetsen som det kallas i det här programmet, det får man inte glömma att det är en stor kommers som pågår. Det finns fruktansvärt mycket pengar att tjäna på människors dödsskräck, på människors rädsla för att vara för feta, på människors rädsla överhuvudtaget för skam och också den här ständiga liemannen som flåsar oss fast i nacken. Det är, helt... är det liemannen som jagar upp dig i Malmö 05:35? Jag kan hålla med om den grejen, men det är så här, jag tror att du ser ett problem som finns där. Jag tror att en ung människa i Sverige idag ser 600 bilder av mer eller mindre nakna män och kvinnor på en dag. Det var min föräldrageneration såg under hela sin uppväxt. Jag menar, 2000-talet är årtusendet och kroppen har besegrat själen. Men jag tror att det är en helt annan diskussion. Utan jag tränar för att jag mår bra av det. Det finns ju jättemycket forskning på det här. Jag sover bättre på nätterna, jag blir mindre stressad. Det sprutar ut lyckohormoner, jag mår bra. Jag skulle ju då vilja kanske att man stuvade om lite grann i... Vart vill du stuva om? För det är det jag tänker. Vad får dina lyckohormoner att börja spruta ja, om det nu inte är avokado? Ja, inte till exempel kanske bara budskapet att det är bättre att vara frisk än att vara sjuk eller bättre att vara ledsen än att vara glad. Utan kanske till exempel litteratur, resonemang kring döden. Alltså någon form av... Så att det finns någon anledning att vilja leva längre. För att det är inget självändamål. Okej, man ska prata om döden som vill leva längre. Men problemet är ju inte... Det är som att du har fått överskottsenergi av alla dina pumpafrön. Ja, jag har ju det. Det är därför jag kommer springa åter kring dig när du blir gammal. Men lyssna nu. Så här är det. Den här hälsohetsen, hälften av alla svenskar är överviktiga.
12-13% lider av fetma. Den delen av övervikten kan leda till allvarliga sjukdomar. Absolut allvarligast är bland unga människor. Den generation som växer upp idag kan vara den första generationen någonsin som inte kommer bli äldre än sin föräldrageneration. Det är för att de äter fel och framförallt för att de inte rör sig. Men du, Pernilla, hur har du det med det där med kulturen och böckerna och så? Jag kan göra två saker. Jag var på operan förra veckan. Jag älskar opera. Men jag älskar löpträning. Man kan göra två saker. Men de här kidsen som du är rädd att de kommer få hjärtinfarkt och så. Menar, läser de verkligen de här kvinnotidningarna om att man ska sitta på en sån där boll och hoppa och studsa? Det tror inte jag. Martina, jag vill släppa in en ny gäst här. Jag tror att vi har nämligen, vad är det, årets mest hälsofrämjande chef. Det eller stämmer. Hur, Peter? Det stämmer. Och jag vill säga att det ena utesluter inte det andra, naturligtvis. Utan att, men jag tycker, jag säger att det finns för få av Paolo. Jag, till exempel, jag utmanar alla svenska börsvd:ar i vilken sport som helst. Du har 1700 anställda och jag vet att du har som vision att varenda en av dem ska klara att åka ett Vasalopp. Ja, precis. Men de sysslar ju inte med, alltså ni håller på med konstruktion. Vad har du med deras liksom skidåkning att göra? Jag hade en målsättning när jag kom in i bolaget och det var att alla ska må bra här. Jag får brakångest om jag hade en chef som skulle försöka få mig att lära mig åka Vasaloppet. Ja, men det beror på hur du säger det. Men då får ju det du förstå på... mig. Om du vore min chef så skulle du få förstå mig då och säga nej, men Martina, du kanske inte är en sån som vill sporta. Dig kanske jag istället ska ge en pocketbok till. Ja. Därför att du är en sån person. Är inte det ditt jobb att ha brakångest? Du jobbar ju med teater. Nej, det är verkligen mitt jobb. Gud vad du är dåligt insatt i teater. Så där blir det när man bara håller på att kasta morötter omkring hela tiden. Janne Josefsson. Den mannen ensam är ibland nog för att dra igång en debatt. Som när han granskade begreppet barnfattigdom. Hade välgörenhetsorganisationerna lurat oss? Fanns det inga fattiga barn i Sverige? Janne Josefsson åker runt med en hemmasnickrad Dickens-version av vad fattigdom kan vara i vår tid. Och så kan runt och ställer frågor till folk på gator och torg, helt ovetenskapligt, och säger liksom... Finns det fattiga barn? Och när folk säger ja, då säger han, vadå, finns det fattiga människor som svälter? Finns det barn som svälter här? Finns det barn? Har du sett någon utan skor i snödrivorna? Och det är ingen som har gjort det, som tur är. De här sociala och ekonomiska klyftorna har skildrat i 3 decennier. Under de 3 decennierna så har de bara vuxit. Ja. Det byggs murar och det är inte längre skilda världar, det är skilda planeter. Ja. Men om du vill lyssna på mig nu, eftersom det var Rädda Barnen som fick mig igång, och så tittar jag på alla barnrättsorganisationer och uppfattar då att det här stämmer inte. För att den är så jäklig, den här. Vad skrattar du åt? Du har ju själv erkänt idag att ni har överdrivit. Nu riktar du dig till Elisabeth Palin från Rädda Barnen. Jag skulle vara väldigt glad, Janne. Och jag vill gärna att du lyssnar nu. Du har lyft fram en kampanj som vi påbörjade och avbröt tidigt hösten 2011. Det är en icke-fråga. Finns det barn som inte har mat? Och det finns enligt de beräkningar som vi har gjort. De 10 rapporter vi har följt år efter år baserade på offentlig svensk statistik, så finns det 242 000 barn som lever i barnfattigdom. Men det innebär ju inte att situationen ser likadan ut för varje barn. Det är ett fruktansvärt utanförskap som vi måste ta itu med. Men överdrifterna, ni tjänar pengar på det här. Ni kommer in, får in, ja, men varför tar ni till de här överdrifterna? Men förklara det istället. Överens, du sparkar ju in en öppen dörr. Nej, det är det jag inte gör, för ni hade inte fattat det själva. Vi avbröt arbetet med en kampanj. Du tog inga initiativ till att avbryta den. De använder barn som kanonmat för att motivera sina egna löner. Alltså det är vidrigt att höra de här människorna sitta och utnyttja barn på det här sättet. Alltså jag tycker det är så skamligt att blåsa upp på det där sättet. Va? Och jag bryr mig inte om filmer, utan det här med barnfattigdom och Rädda Barnen ägnat sig åt väldigt länge. Jag har skrivit om det förut. Och det är så oerhört materialistiskt allting. Dels är det relativ fattigdom som betyder att det finns alltid en andel som är fattiga, hur mycket man höjer. Och sen det andra är att det är så oerhört ekonomiskt. Det är bara ekonomi, pengar. Som om föräldrarnas ansvar för barnens kontakt med vuxenvärlden, med lärare, sin sociala miljö, allt det där, det spelar ingen roll. Alice Teodorescu, du tycker att Janne Josefsson var modig som gjorde det här programmet? Ja, det tycker jag. Det finns en skräck bland journalister att ta i frågor där det finns en stor konsensus, vilket det gör bland många frågor i Sverige.
Och frågan om barnfattigdomen fick ju ett enormt genomslag politiskt, inte minst genom Håkan Juholt. Och då är det viktigt att de politiska åtgärder som sätts in när man beskriver ett stort samhällsproblem svarar mot det samhällsproblem som finns på riktigt. Och att då överdriva de här siffrorna leder enbart till att de barn som faktiskt inte har mat och som inte har några kläder... Tror du att det finns sådana barn i Sverige? Absolut, det gör det. Precis. Men de är inte en kvarts miljon. Och när vi beskriver det på det sättet... De har ingen aning hur många de är, det är ju det skriver. Så är det en katastrof, precis som du har beskrivit idag. Då skulle vi behöva åtgärder på en helt annan nivå. Det diskuterar vi inte. Är det inte så att... En del gäster blommar verkligen ut här inne. Strippklubbsägaren Dragan Bratic var en sån. Han trendade på Twitter den kvällen och det var väldigt tydligt att alla inte visste riktigt hur de skulle hantera honom. Historien är att politikerna i Kiruna kommun gjorde allt de kunde för att stoppa hans lagliga verksamhet. Men själv tvekade han inte en sekund på varför Kirunaborna behövde striptease. Man vill ju ha glädje, man vill ha någonting roligt. Man jobbar ju hela dagarna och man vill ju ha någonting roligt. Det är ju klart att man vill ju gå ut, se någonting vackert och fint och så slippa alla de tjafs som dumma grejer. Tjafs, Kristin Brännvall, är det det du håller på med? Du har startat en rörelse mot klubben. Tjafs skulle jag väl inte kalla det, men det handlar om demokrati och få uttrycka sin åsikt. Det är det som sker nu. Anledningen till att jag gör det är att jag tycker att sex och nakenhet är någonting jättebra, jättepositivt, fint, toppen, så länge det sker på lika villkor. Och när man handlar med människor, köper sexuella tjänster av varann, det är en som betalar, en som tar betalt, då sker det inte på lika villkor. Det här ska man inte snacka om. För att du trycker på någonting som är väldigt allvarligt. Du säger till mig att jag är hallig och tjejer som jobbar hos mig eller killar som jobbar hos mig är prostituerade. Och det är det som du ska inte hålla på. Är du rädd för det? Att det är olagliga saker som händer här? Ett utnyttjande av kvinnorna? Sexbranschen som sådan för, för alltid. Men jobbar du inte i sexbranschen? Nej. Nej, vilken bransch jobbar du i? Det är ju under journalistbranschen där artister hade gått ut. Det är som att jag säger att Lena Philipsson är prostituerad. Okej. Okay. Vad håller ni på med? Men du ser det inte så? Nej, jag ser det inte så. Jag ser det som att striptease innebär nakenhet som man betalar och får betalt för. Det handlar om att man ska gå runt som strippa och försöka tjäna så mycket pengar som möjligt. Vilket innebär att man erbjuder tjänster som att dansa privat i ett bås där en person får sitta och onanera. Om inte det är handel med sexuella tjänster så vet jag inte vad. Så går det inte alls till skitsnack. Det är skitsnack. Ellen, du... Jag jobbar som strippa och modell. Du är inte i Kiruna på Dragans klubb, men nej, jag kör eget och egen fri vilja. Wow. Applåd för mig, tycker jag, som vågar komma hit idag. I alla fall, det är skitsnack det du säger. Det är bullshit. Det är inte alls någon som sitter där och onanerar medan du dansar. Jag ville bara tala om det. Lena Tjäder, du är till och Vänsterpartiet, är den politiska majoriteten i Kiruna och den politiska ledningen har ju bestämt sig för att försöka få bort genom alkoholtillståndet och kanske säga upp hyresavtalet och så vidare. Varför är det motiverat? För striptease är ju lagligt. Alla saker som är lagliga behöver ju inte vara bra och jag anser att politiker som sitter i olika nämnder och styrelser i Kiruna till exempel när man sitter i kommunledningen, det är folkvalda politiker som sitter på sina positioner valda av folk för att de tycker saker, då ska man ju också försöka påverka. Det vi har uppmanat folk att göra är ju också att bojkotta den här verksamheten. Och där har vi fått extremt mycket anhängare i Kiruna. Och vi gör det också genom att sprida ordet, genom att prata och skriva. Men det finns också en Facebookgrupp, precis som din, som är motsatt, som stödjer klubben och så vidare. Nu gick det inte att få någon av dem att komma idag, ska jag säga. För det är ganska många som tycker det är lite skämmigt. Men Niklas, du har inte varit på den klubben tror jag, men du tycker inte det är så himla konstigt med... Nej, men jag förstår inte hela debatten. Du har varit på strippklubb? Ja, jag har varit på strippklubb. Det har väl alla varit. Det har väl du också varit? Nej, jag har inte varit. Har du aldrig varit i Thailand? Nej, jag har aldrig varit i Thailand. Okay. Oj, vad mycket vi får veta om mig. Men nu handlar det om de dig. Varit, Allan Widman, vad säger du? Är det, du är också politiker här idag. Ja, en till. Jag har väldigt svårt för att se att en verksamhet som är laglig, att man i myndighetsutövning på kommunal nivå då kan... Ja,
behandla den diskriminativt. Alltså, det vill säga, du stöttar Dragan att han är diskriminerad? Ja, det här är inte något uttryck för rättssäkerhet, att det finns en lagstiftning i Sverige. Så, och jag vill gärna säga att det här är inte mitt område, men på den punkten måste det vara fullständigt solklart. Att om det är så att en verksamhet är laglig och är tillåten enligt svensk lag, då kan inte kommunala myndigheter undergräva en sådan ordning. Det hedrar henne alla de insatser hon gjorde. Alliansen håller på att missa Sveriges klimatmål med 150 år. Jag vill först säga att jag har verkligen ingen moralisk aspekt på PR-branschen. PR-branschen behövs och den är spännande och viktig. Men jag vill att det ska vara skillnad på att vara förtroendevald och att jobba i PR-världen. Jag känner så här, om man har varit politiker, då har man fått det förtroendet av medborgarna. Så via medborgarna så har jag fått en massa kontakter, kunskaper, erfarenheter i den offentliga världen. Om man tar de kunskaperna och går direkt in i den slutna kommersiella världen, så tycker jag det är ett problem. Då har du ett problem bredvid dig, för Björn Rosengren, du var betydligt mer lättraggad. Han har alltid varit ett problem. Har han också alltid varit lättraggad? Jag kan hålla med om att det alltid varit lättraggad, det här var ett problem. Men vad jag gör som rådgivare för det här bolaget, det är ju det att jag ger råd och de kunskaper jag har som gör att vi sysselsätter fler, att vi finns, som jag sa, i hela världen. Politiker som har en åsikt sedan man har slutat, har man den därför att det är åsikten eller för att man är betald för att ha den åsikten? Och då, Alexander, måste man välja vilken värld man vill tillhöra. Jag citerade ju dig i början av programmet här, för du, det som Mona pratar om, varsamheten här, det kallar du att det har blivit kommunikationsbyråernas diktatur. Ja. Du får utveckla det lite nu då. Nej, men jag är i Almedalen den här veckan och det här är ett ställe som bara handlar om pengar och kontakter. Det här är inte demokrati. Det är inte det. Det är ingen som är här och är vald för att vara här, utan det är pengar och kontakter som styr. Och det enda sättet vi har att balansera upp pengar och kontakter är rösträtten. Och vad väljer vi idag? Jo, vi väljer riksdagen. Och tittar vi då över, säg, 30-40 års sikt på hur stor makt riksdagsmännen har egentligen, så har den minskat drastiskt de senaste tre decennierna. Hela utgångspunkten för den här diskussionen på något sätt är att gå in i företagsvärlden är någonting dåligt. Man ska säga att det som sker i många företag idag, det är helt omvända. Det är företag som tar samhällsansvar. Det är många unga som går in i företag aktivt för att vara en förändringskraft. Företag som jobbar för att ge unga människor jobb, jobbar med integration, jobbar med klimatfrågor. Problemet är ju det Alexander säger, när det blir saker i det dolda. Företag som är väldigt beroende av politiska beslut. Men jag tror att det gäller att hålla isär det här så man får en sund diskussion. Per Schlingmann, företag väljs inte av svenska folket. Nej. De har intressen, de ska tjäna pengar. Absolut. Det är det de håller på med. Att sitta här i tv på fullt allvar svenska folket och påstå att företag är goda för de tar samhällsansvar. Det där är vad kommunikationsbyråerna hittar på och pumpar ut som ett budskap hela tiden. Men företagen väljs inte av väljarna. Vi har ett demokratiproblem. Jag blir ju upprörd när jag lyssnar på Alexander Bard. Jag hörde det. Han snackar i nattmössan. Det är inte första gången. Det är ju så att företag gör ju väldigt mycket bra saker. Har du glömt det? Hela Sverige är byggt av olika företag och Sverige har blivit mycket bättre. Det vi PR-konsulter gör, vi hjälper ju till att göra världen lite bättre. Hjälpa till med kommunikationen. Och Mona och Rosengren och andra är ju inte så dumma. Så det är klart att de ser att vi har ett särintresse. Jag har inte sagt företag är dåliga. De är inte valda. Företag är inte valda av folket. Nej, men det är politikerna. Och de är inte och dumma. De har inga resurser idag. Om man skrotar partistödet och stoppar pengarna rakt i händerna på riksdagsmän istället, skulle riksdagen bli mycket kraftfulla med idag. Och vi måste få tillbaka makten till riksdagen. För det är den svenska folket väljer. Måste man skrika för att få ut? Som jag önskar den dagen. Du måste ha med behövt hjärta och mage och sådär, menar du? Precis, jag hade inte behövt ha någon empati. Jag hade inte behövt ha något sunt förnuft eller någon känsla. Jag hade kunnat ge dem mat, slänga dem i sängen och sen släcka lampan, gå natt och ut. För jag har inte brutit någon lag. Jag förstår att man har en lag som man ska följa. Jag har full förståelse för det. Men det finns annat också. Så nu är de oskyldiga. Tack för kaffet. Kravet på den här åklagarens bevisning, det är någonting som ställs högt. Och den räckte inte då, tyckte ju ni. Och då undrar jag, vad var det som inte räckte till? Varför var det inte våldtäkt? Ja, men det är höga krav som ställs på åklagaren. Och är det så att åklagaren inte har
förmått bevisa det, så är det domstolens skyldighet att frikänna. Kajan, som du kallar dig på bloggen, du är en av dem som har haft svårt att förstå den här domen. Det jag framförallt slås av är att den här skillnaden, det här glappet vi har mellan vad domstolen och de som tolkar lagen säger är våldtäkt eller sexuella övergrepp och det som vi, kan man säga, gemene man, vårt rättspatos. Det är ett stort... Du blev liksom illamående av den här slaget? Ja, absolut. Inte bara illamående, jag blir frustrerad, rädd och djupt ledsen. Så här ser den folkliga opinionen ut, Leif Silbersky. Man måste säga att de flesta har reagerat på ett sätt. Det är 70 000 som har skrivit under namninsamling om att det här måste vidare till HD. Det finns många framstående jurister som pratar om ett nederlag för rättsväsendet och sådär. Men du tycker att det var en riktig dom? Jag tycker det är en riktig dom, och därför i motsats till de flesta här så sitter jag med hela materialet och gått igenom och analyserat. Det är cirka 100 sidor. Jag undrar hur många som sitter här som har gjort som jag, gått igenom helheten innan man går ut och har en åsikt. Kan du ge ett bättre svar, ett mer tydligt svar på varför det inte var lagligt felaktigt? Varför det inte är lagligt felaktigt? Därför det inte uppfyller lagens krav. För när man gör en analys av flickans berättelse så är det precis som det sägs här från domstolens sida. Klart och tydligt visat att det finns brister, inte i flickans trovärdighet. Tingsrätt och hovrätt är helt överens om att flickan är trovärdig. Men om hon är trovärdig och hon säger nej. Jo, men det är väldigt viktigt att förstå det. Om hon nu är så trovärdig. Om det gör man utrymme ska jag förklara. Men däremot när man kommer till tillförlitligheten, då brister det. Är det inte samma och då sak? Nej, trovärdighet och tillförlitlighet är två absolut skilda saker. Oj, trovärdigt hur många tycker intryck, jag trovärdigt det intryck gör flickan. Jag har läst exakt vad hon ordagrant har sagt. Hon gör ett trovärdigt intryck även på mig. Men däremot när man kommer till tillförlitligheten, alltså kan man lita på hennes uppgifter, då spricker det. Har men klart det är det, men man påstår att de kan vara om det här nejet ändå. Om hon är trovärdig och hon säger nej och att hon har sagt nej, räcker inte det då? Nej, det gör det ju inte vad utifrån den synpunkten att de ska ju uppfatta det också som ett nej, va? De ska också uppfatta att hon inte vill. De har tydligt och klart, märk väl, de här killarna har suttit faktiskt anhållna och häktade och separerade ifrån varandra och lämnar samma berättelse. Jag får bara fråga dig, för du har ju skrivit faktiskt om gruppvåldtäkten, fortfarande skriver du så, som att det är ett faktum fast de är friare. Ja, alltså de är ju friare nu i lagens mening, det får man ha respekt för även om man kan ha... Kan man prata om en gruppvåldtäkt då? Ja, alltså att någon inte kan anses vara bevisat skyldig till en gruppvåldtäkt betyder inte att det inte har skett någon gruppvåldtäkt. Och det känns som att det blir en kränkning till om man ska ta ifrån flickan det och säga att nej, du har minsann inte blivit utsatt för någon gruppvåldtäkt. Vad säger du om det, Leif? Alltså det är fullkomligt fantastiskt det du säger som polis. Du inför tredje begrepp, alltså friade domstol men ändå skyldig. Jag vill inte höra sånt i en svensk debatt. Jag vill inte höra det av en polis som betraktar sig som seriös. I det här landet är man antingen skyldig eller oskyldig. Vi har inget tredje begrepp. Var hamnar vi då? Jo, i ett moras. Och då kan vi skippa hela begreppet rättssäkerhet. Alltså den här flickan har blivit... Visa lite respekt för hovrättens dom. Ja, visa lite respekt för flickan, tack. Hon har blivit anklagad på sociala medier. Varför står det egentligen i mitt pass att jag är kvinna? Är det så viktigt att slå fast där? Alla tycker inte det. Transvestiten Sara, eller Claes, kom hit och stred för sin rätt att slippa stämplas. En av dem som hon kämpade längst med att övertyga var Taxi Rolf. Ett möte som aldrig hade blivit av utan debatt. Jag är nog en väldigt konservativ sosse, men det här stämmer inte liksom för mig. Jag har ju levt med detta med pojk och flicka, kvinna och man. Och jag tänker liksom i förlängningen, internationellt, vad blir det av det här? Kan ni resa runt överallt om det inte står någon vad ni har för tillhörighet, könstillhörighet i passerna? Du tänker att bara Sverige skulle ändra? Ja, förmodligen är vi väl det. De har ju börjat i några andra länder. Det är sådana här högt utvecklade länder, Nepal skulle, och de... Jag menar här nu, vi pratar om barn också som ska lära sig nu på ett tidigt stadion att kallas för hen. Man suddar väck könet. Nej, men nu är det lite fel på det. Jag har suttit i garderoben i 50 år någonstans. Därför att jag har ju vetat att så här kan inte en man vara.
En man ska vara på ett annat sätt. Och sen har jag ju börjat att inse att kön kan faktiskt ses på flera olika sätt. Det kan vara på olika sätt. Och jag gav upp tankarna på att ta livet av mig och börja leva istället. Det är fantastiskt. Att jag valde att inte välja vilket jag vill vara. Vill jag vara män eller kvinna? Människa tycker jag är ett bra uttryck. Men du och jag är ju programmerade samtidigt. Och jag har haft jätteproblem för jag har ju varit tvungen att ta ställning. Du kan bara sitta vid sidan om och titta och säga, jo, det här förstår jag inte. Det är väl sant. Jag har inte de problemen som du har. Ja. Men i alla fall så tycker jag i alla fall att det blir svårigheter i samhället i och med att man börjar på detta sättet. Det är ju så här, vi är män eller kvinnor. Om det inte var så att vi var uppdelade, mänskligheten och i stort sett alla andra organismer av någorlunda utvecklingsnivå, om vi inte var uppdelade i två kön så skulle ingen av oss sitta här idag. Så enkelt är det. Det är det rent biologiska reproduktionen. Det biologiska, ja, det är hela grunden för... Nu viftar ni direkt. Ja, jag menar att... Man kan definiera kön på olika sätt. Vad anser jag att jag är? Mitt mentala kön. Vad anser du att jag är? Vad anser ni att jag är? Det är mitt sociala kön. Vi har ett juridiskt kön, det är alltså statens sätt att definiera oss. Och det är det jag menar, behöver verkligen staten definiera oss? Klarar vi inte det ganska bra ändå? Är det någon här som är osäker på vad du är för någonting? Vi kan inte riktigt komma bort ifrån att vi antingen har två X-kromosomer eller en X- och en Y-kromosom. Och då tycker jag att det jag upplever att man lite grann är ute efter här, det är respekt och ett gott bemötande oavsett vem man är och oavsett om man definierar sig i första hand som kvinna eller i första hand som man. Och jag tror inte att vi, om vi avskaffar det juridiska könet, att vi löser det problemet, att vi kommer bort ifrån diskriminering och så vidare. Tvärtom så tappar vi viktiga verktyg för att motverka diskriminering om vi tar bort de juridiska könen. Tina Håkan, du har viftat länge. Skulle det räcka med respekt? Nej, det tycker inte jag. Om man bara tittar rent biologiskt på kön så är det så att all forskning visar att det finns ingen distinkt gräns mellan man och kvinna. Men det här med kromosomen är väl distinkt ändå? Nej, eller? Det är det inte. Det finns både X, X, Y och det finns Y. I X och massa konstiga varianter. Ah. Jag inte in på det här. Finns men när det gäller juridiken där, så är det så, va, att vad är orsaken till att man vill ha ett juridiskt kön? Ja, den enda orsaken som jag kan säga det är det att man vill ha kunna stifta olika lagar för olika juridiska kön. Det är enda orsaken. Men jag vill återkomma till grundfrågan. Är problemet att man inte blir respekterad? Jag upplever att det är grundproblemet och det behöver vi komma åt. Sveriges största bristvara är just bristen på respekt för andra människor. Då får du, Sara, sista ordet i denna debatten. Är problemet att du inte blir respekterad? Problemet handlar väldigt mycket om att alla människor har rätten att definiera sig själv. Vi är olika allesammans. Vi deltar i en teaterföreställning där vi spelar olika roller. Där man har huvudrollen. Och vem är man? Man får inte, man bör inte, man borde, man ska, man får inte. Kunde vi liksom skippa man och börja prata om jag? Vem är jag? Hur vill jag leva mitt liv? Hur vill jag vara? Jag har till exempel tagit makten i mitt eget liv och bestämmer hur jag vill klä mig. Lundsbergs riksinternat. Alla vi som inte har gått där, man har ju ändå haft en massa tankar om det. Den här överklassvärlden med sin kamratuppfostran. En väldigt sluten institution tills i somras. Då stängde skolinspektionen skolan och allt blev superexponerat. Det här är den största kränkning någonsin. Våra barn känner sig oerhört kränkta av skolinspektionen att göra på det sättet. Att välja, att det är viktigt. Det är en lite annan värld där, va? Kontrasten bara mellan föräldrarna som har haft barn på den skolan och eleverna jämfört med oss vanliga människor. Men det känns lite overkligt. De är i sin egna bubbla på något sätt, de här som har gått på Lundsberg. Det känns lite som en sekt, liksom, att de vill inte riktigt att folk ska veta vad som pågår. Ann-Marie Begler, generaldirektör. Jag ska börja nu med att ställa några frågor till dig. Det här drastiska beslutet att stänga skolan, bums, var det nödvändigt? Ja, det menar jag att det var. Och skälet var ju, alltså det utlösande faktorn var ju de här väldigt tragiska händelserna nu i helgen. Men vi har ju inspekterat Lundsberg och haft närvaro på skolan i 2 års tid snart. Och fått en ganska tydlig bild av situationen på skolan. Vi pekar ju på väldigt stora problem och skolan har också bekräftat att man själv uppfattar de problemen. Och lämnat in oerhört mycket förslag på åtgärder och beskriver vad man har gjort för någonting. Och det gjorde man så sent som i april. Och det är klart, det visar sig ju nu då med en gång efter skolstart att det man beskriver att man hade behövt göra, det har inte fått fäste i verkligheten.
Det låter på dig som att det, den här händelsen med strykandet inte var, väger så tungt i din historieskrivning. Alltså det är ju så korkat, ursäkta. Det är ingenting jag tycker om vad som hände. Men det var inte som media beskrev den. Har ni överdrivit, Jan-Elin? Är detta en opinionsbildning snarare än en rapportering? Nej, men detta kom ju ur polisutredningen och är de uppgifter som Skolinspektionen har agerat på. Det är de uppgifter vi har rapporterat. Det är ju inte så, oavsett vad man tror, att journalister sitter och hittar på saker. Det är ju dumheter. Det är tråkigt att det som har hänt har hänt, men att jag tror att jag kan stå för alla lundsbergare när jag säger det, att vi förkastar det som har hänt och ingen penalism eller någonting ska få förekomma någonstans. Rosanna Dinamarca, jag vet att du tycker det var ett jättebra beslut att stänga skolan. Ja. Kan du stå för det inför Amanda och Elisabeth också? Hur lätt som helst. Jag förvånas som förälder själv. Förvånas jag att man som förälder inte är glad över att skolinspektionerna har agerat för att kunna stänga en skola som inte kan erbjuda en trygg miljö. Det är inte skolinspektionen jag som förälder skulle vara upprörd på. Den jag skulle rikta min ilska mot, det är mot skolan och skolans ledning. Jag gick på Gränna skolan då och den här kritiken, alltså det handlar ju om en ledningsproblematik som sagt överlag. Alltså det intressanta i det hela tycker jag är att skolchefen som inte agerade när jag blev utsatt, han sitter kvar. För du blev systematiskt och ganska grovt mobbad precis under din tid på Gränna. Jag har fått ett skadestånd för det, alltså, ska jag säga. Alltså tortyr till och med skulle jag vilja säga. De kunde komma och hälla in vatten och snö när jag låg och sov och sånt. Och det var fruktansvärda saker som hände där. Alltså min bedömning utifrån mina erfarenheter så överväger den fruktansvärda tortyren allting. Och det är därför jag tycker att det var helt rätt att stänga Lundsberg. Känner du inte igen dig i någonting av de saker som har rapporterats? Jag måste säga. Eller känner du ingen oro över det som har rapporterats, kan jag säga? Alltså jag känner en oro att här sitter två människor som inte har varit på skolan. Jag har bott på skolan. Jag känner mig fullkomligt trygg. Jag tycker att styrelsen och Staffan Hörnberg har gjort ett kanonjobb, ett jättejobb. Och det har verkligen resulterat att en otroligt liten sak blev en polisanmälan förra året. Men hur kan du kalla det för en liten sak att man bränner någon med strykjärn? Jag talar inte om det. Jag talar om barn med kvastskaft. Hur kan det vara små händelser? Det är ju precis det här jag menar. När man avfärdar det som små händelser, som pojksträck, som att det slog slint i huvudet. Det är ju det här som är det stora problemet. Det är det här som gör också att man vill upprätthålla den här typen av system. Och det är därför som jag menar på. Er ilska borde riktas mot er skolans ledning om ni var intresserade av att ge era barn en trygg miljö medan de inte är mer trygga. Det har hänt en del sedan vi hade den här debatten. Skolan Lundsberg är öppen igen efter ett beslut i domstol. Och 9 elever har åtalats tillsammans med en anställd på skolan för den där händelsen med strykjärnet som startade alltihopa. Ett annat hett ämne, skattetrycket. Planerna på ett femte jobbskatteavdrag skapar i alla fall tryck här inne i studion. Några som kallar sig medelklassupproret kom hit och tyckte att pengarna skulle användas till annat. Den där skattesänkningen var en för mycket. Vi säger tack men nej tack i medelklassupproret för att vi tycker att vi är redan gynnade. Vi har redan bra lön och vi vill hellre lägga de pengarna, att de pengarna går till den gemensamma välfärden. När skolan och sjukvården är i fritt fall och socialförsäkringssystemet urholkas så ser vi det som helt orimligt och oacceptabelt att vi ska få mer i plånboken. Man får ju se helheten i det här. Vi gör detta för att vi vet att jobbskatteavdraget har 2 effekter. Det ena är att få fler människor i arbete och det finns oberoende forskning som styrker det säger även LO. Och det andra är att det smörjer samhällsekonomin. Men annars, smörjer upp ekonomin och så, vi har ju 500 000 arbetslösa. Jag vet inte vad det är för studier som du har läst, men de studierna jag har sett kan inte visa på att det finns några positiva effekter. Det är väldigt osäkra resultat och till och med regeringen själva har sagt att de resultaten är väldigt osäkra, även om Finansdepartementet har sagt 100 000 jobb. Man kan inte se de resultaten. Johan Stolfsson Holstein, du har ju pengar.
Tänker du som Anna att det räcker för mig nu? Nej. Och framförallt är det ju så att det är ju inte så att staten delar ut pengar. De låter ju bli att ta de pengar som redan tillhör människorna. Det är ju inte så att de liksom, nu får vi pengar, utan det är ju så att de tar mindre av oss. Mm. Pengarna är ju våra från början. Sen säger hon att sjukvården är under fritt fall. Det finns tydliga indikationer på att folk är mycket nöjda med vården idag än vad de var för 5-6 år sedan. Det är den statliga skatten vi sänker med jobbskatteavdraget, även med den höjda brytpunkten som har diskuterats idag. Det är den statliga skatten. Sjukvård, äldreomsorg och skola betalas med kommunalskatt. När fler människor jobbar, då får kommunerna mer pengar men in i skattkistan. Och sen måste de prioritera vad de man gör med pengarna. Man sänkte McDonalds-skatten. Bert Karlsson, välkommen in i debatten. Restaurangmomsen skulle ju ge så många jobb. Hur många gav det? Jag tycker det är intressant, Bertie, att titta. Nej. Hur många jobb försvann inte i restaurangsektorn på grund av detta. Det är viktigt, minst lika viktigt. Att titta också på hur har västvärlden gått under de sista 7 åren och hur har Sverige gått i relation till de andra västländerna? Vi har en betydligt lägre arbetslöshet än de andra länderna. Ungdomsarbetslösheten, även om den är väldigt hög, är mycket, mycket lägre. Alltså, ROT och RUT är jättebra, för har man stimulerat en marknad och gett förutsättningarna och sätter igång samhället, det har skapat jobb. Men alltså, jag tror inte att det kommer skapa så speciellt mycket jobb. Däremot använder de pengarna till följande. Se till att 100 000 människor börjar att komma ut i vård och skola och så vidare och hjälpa till. Betala mellanskillnaden mellan ersättning från vad de nu får, om det är sjukförsäkring eller om det är arbetslöshetsersättning eller vad det är. Det är ju en liten peng. Ta de miljarderna och lägg. Det blir garanterat 100 000 jobb. Och de behövs varenda person. För att den som säger att vården fungerar idag, det är en lögn. Alltså. Jag trodde aldrig jag skulle säga att jag håller med Bert Karlsson, men jag gör faktiskt det. Därför att väldigt mycket av det som, alltså, man satsar pengar på att stimulera människor ska handla och sätta igång jobb. Och jag gillar de tankarna. Men vad är viktigast? Om man satsar 15 miljarder som regeringen vill göra på att sänka skatten för konsumtion, då kan man antingen då anställa vårdbiträden, sjuksköterskor, bussförare, människor som behövs där det finns brister i samhället, eller så kan man då stimulera privat konsumtion. Det är en ideologisk fråga. Vad vill vi ha för samhälle? Och vi vill ha ett jämlikt samhälle. Och då betalar väldigt många röster om vad det vi vill ha för samhälle har vi fått nu, och tack allihopa för att ni deltog i den här debatten. Tack så mycket! Nu tänkte vi ta jullov och framförallt ta sats inför supervalåret 2014. Det är både EU-val och riksdagsval. Det kommer att bli fullt ös i studion. Men ni får vänta till den 16 januari. Då är vi tillbaka. Tills dess, ge hjärnet hemma. Håll debatterna levande. God jul! Med stjärnan. Jag når ju inte. Skärp er nu och se förvånad ut när han kommer. Hör en öra. Det är glögg. Ska du lukta på glöggen, pojke? Hedenhös kram. God jul. Du känner säkert till det här. Kan du komma åt uppgifterna på de där tre tjejerna? Det är inte vår utredning. Förundersökningen är ju nedlagd. Ja, det vet jag. Det här är inga självmord, Torke. Sebastian. Och därifrån. Det fanns en fjärde person på platsen. Någon har arrangerat kroppen efteråt. Hur kommer det sig att ni öppnar utredningen egentligen? Mm. Vem är han? Jag vet inte. Polis! Stanna! Första delen av Den fördömde. Juldagen 1. Hello, I'm Agneta. The papers recently have been full of stories that you're going to split. Then the years moves on. En älskad världsstjärna drog sig tillbaka. Är alla med? Ja då. Nu i ny BBC-dokumentär om exilen och efterlängtade comebacken. And I thought, well, I just knew it was going to be fantastic. Nya låtar, nya kollegor. I would love to try and do this track live. Agneta Fältskog från ABBA till idag på lördag i 1. Och imorgon fredag så är det Amanda Jensen som står för musiken hos Niklas Strömstedt i Tack för musiken klockan 21. Före det så ställs två debutanter mot två veteraner i På spåret. Det är imorgon alltså.